Let's go. Vi tar def kit. Jag köpte varför köpte jag def kit? Av allt. Bra där, eller? Lite fel, va? Jag glömde bort att det var ny runda. Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Nämen, goddagens och välkomna till CS med fiskarna och karven. Hallå, hallå. Hallå, hur är läget? Det är bara bra, nu ska vi spela CS. Det ska vi göra. Vi ska planta bomben. Vi ska planta det. Planta bomben, fisk i bombiboy. Vart vill du gå? Jag vet inte. Du som är game leader här. Jag kan inte riktigt den här kartan, så jag... Aj! Han har advantage på avstånd. Okej, okay, ja. Okej. Okay. De är ju två nära. Nej! Om jag kunde träffa lite så hade det underlättat. Aj. Alltså, va? Vi kör wingman, för er som undrar. Så vi kör 2-2, det är komp. Vi är, ja, inte högranka, men inte katastrofrankare heller. Eller, ja, silver är väl fortfarande. Nej, köp en 250. Kanske, men kanske... Det är ju också såhär, när ska man handla i wingman egentligen? Jag har ingen aning. Nej, inte heller, jag bara kör. Bara kör, vi kör rakt fram istället. Du bara kör? Ja, men det är lite som att köra CS, det är... Jag kan... Hej. Han är till höger. Yes. Ja, hans kompis kommit också. Kom igen. Nej, åh nej! Nej! Nej, va? Ah. Synd. Okej. Okay. Nu har jag i alla fall råd med något vapen i alla fall. Vi köper en MP5. Nu kör vi. Alltså det är ganska långa avstånd på den här kartan. Ja. Tyvärr. Ja. Det var kul att testa lite shotgun. Ja, jag vet, känns som wingman är väl överhuvudtaget, känns inte riktigt som närstridsvapen är alltid de absolut lättaste, eller shotgun eller... Nej. Hur då? Så flashar de. Eller är det smoka menar jag? Här kan man gå. Här kan man vara. Här kan man vara. Nu faller jag på ditt huvud. Åh nej, jag brinner, jag brinner. Hej hej! Okay. Vad ska jag göra? Jag vet inte. 16 skada. Snyggt. Aj, åh, så var... Ah. Jag visste inte att han var så nära. Attans. Jag trodde han var typ på andra sidan kartan. Det var han tydligen inte. Vi får köra vidare MP5. Let's go. Jag märkte att min gubbe tog upp ditt vapen automatiskt. Jag hade alltid förut för att den inte gjorde det. Ah. För att om man är mitt i en fight och råkar gå på ett vapen, då är det inte så smart att den... Men då måste spelet måste ändra det av sig själv. Så kanske det är. Man bara, eller var det för att du inte hade ett sånt, liksom, du hade pistol men du hade inget gevär, att det kan vara något sånt? Ja, och... men det ska ändå inte vara att den tar upp den automatiskt. Nej. Han är här till höger. Aj, aj. Nej, han fick mig. Attans. Var han där eller? Nej, jag såg ingen där. Nej, okej. Jag tyckte jag såg han, men... Kan jag inbilda mig? Jo, han var ju där. Nej! Nej! 52 tog jag på han. Min granat borde jag skadat honom där. Jag vet inte om ni gjorde det. Det var kanske den som tog 52. Ja, jag har ju liksom knappt några pengar. Nej, nu får vi... jag väntar. Eller väntar, snart är ju rundorna ju snart slut ändå, men... Ja, det är ju så också. Det är inte så värt så mycket spara. Vi har höger, höger här. Ja, okej. Okay. Nej, vänta, det här var inte alls bra väg. Det var den där himla trappan. Vi springer och flashar, tänkte jag bara. Gör så. Nu är de beredda med AWP, men... Akta flash. Ja, han står med AWP här. Rakt fram. Jag springer fram. Nej, han fick mig. 55. Vilken tratt. Nej, va? Han gick och sköt mig. Såg du? Han hade inte riktigt reagerat, för jag hade precis dött själv. Ja. Men alltså han gick samtidigt som han sköt mig och bara, nej, sätter rakt på. Nu kör vi, P90. Nu måste vi bli desperata, nu måste vi köra P90. Alltså jag är ju lika. Vart går man, alltså, det är typ rakt... Ja, jag vet ingen inte. Aning.
Vi vill ju undvika hans jävla sniper. Det är det som är svårt. Kasta rakt upp bara. Det är mig. Han är död. Snyggt. Vad är det här man ska ha plantat? AWP. Med mig, med mig. Fan. Ja, vi fick bomben i alla fall. Åh, snyggt. Bra. Tack. Äntligen en win. Så, tack. Jag gillar att jag fick MVP för mest eliminerade när vi dödade lika många och du plantade bomben dessutom. Borde varit du som fick det. Det är riggat. It's rigged this game. Ja, det är CS. Vad kan man ha för förväntningar på det här spelet? Problemet nu är att de har fortfarande väldigt mycket pengar. Så de kanske bara har en ny AWP. Ja. Det är lite jobbigt. Jag kan springa först. Jag har jag har sprutvapen. Gud vad de kastar. Nej, det var någon där. Då. Tack. Han droppade M4. Vad han heter. Ja, nice. Nej, åh. Han är taggad 26 bara. Han är vid tåget typ. Där var han där. Han är vid tåget. Så han är ju... Tåg, det finns många tågvagnar som helst. Nej, han fick mig. Alltså gud, han där snubben verkar duktig. Mr. Vad han heter. Mr. Ska vi se. Alltså, du har mycket mer pengar än vad jag har. Sista rundan. Vi kör en sån. Är det det? Ja, det är det. Tar en nej. MP5 och så nu ska jag till att köpa bomber så jag kommer ihåg. Jag har 2000 kvar. Någon kastar Molly så vi får vänta. Oh. Oj, granat. Var det din rökgranat? Nej. Oh, jag blev helt vit. Vi se. Kan röken avta snart eller? Ja, himla. Det kastar de till. Nu måste de ha gjort. Nej. Det kan inte vara en och samma rök. Där kommer de. Oh. Ah, en är död. Bort. Han är nära. Bra. Oh. Tack. Det där vapnet är så jävla äckligt. Bara springa och skjuta. Ump. Ja, 6-2. Det går fortfarande att vinna. Ja, det finns. Det kan bli tufft, men. Vi får se. Det kan gå. Kom igen. Let's go. Vi tar def kit. Jag köpte varför köpte jag def kit? Av allt. Bra där, eller? Lite fel, va? Jag glömde bort att det var ny runda. Fiskarna köper def kit. Det ska den här videon heta. Här var han. Nej, jag kan inte skjuta. En träff. Seriöst. Nej. Nej. Va? Nej. Ingenting träffar dig. Nu då. Kom in. Det är bara gå för det. De går runt ju. Gå för det. Det är bara försök. Snyggt. En kvar. Nej. Ah, vad synd. 56 tog jag på honom då. Ah, nice. Så det var ändå någonting. Nu ska jag inte köpa def kit i alla fall. Köp en nej, det känns lite onödigt. Köp en MP5 och bara en väst. Jag köper ingen hjälm. Så, men vilken vill du hålla? Så vilket håll? Jag vet inte. Jag är så himla dålig. Just den här banan kan jag knappt. Så att jag vet knappt var man ska hitta det. Liksom. Om du håller det här så kan jag hålla en andra. Visst, typ. Visst. Nu det är ju två andra ingångar, men... Boom, det var kvar. Där är en med mig. Han är död, han droppar. Nice. Jag tror den andra är i dropprummet. Om man inte roterar. Håll koll på bomben bara. Aj, han är här någonstans. Han, jag vet inte. Han var nog bakom mig antagligen. Så, det är bara håll. Himla järnvägstation. Ja, han måste göra det om han vill vinna den här rundan. Ja, han kan ju gå runt också. Ja. Det som är säkert. Vilket är jag 56? Vill inte pusha honom nu. Ja, men det är inte värt. Han har 30 sekunder på sig, så det är bättre att hålla. Jag tror han har gått runt. Det är fullt möjligt.
Aj, och så siktar jag som en... Hur? Fan, jag hade ju full koll på vart han var ju. Jag hade full koll, jag trodde att jag visste vart han var. Jag hade rätt. Vad kör vi den, och så kör vi en MP. Let's go. Fan vad störigt. 2-8, kom igen nu. Ja, det här är illa. Ja. Jag går vänster istället, provar vi. Men oj, vilken bra smoke då. Vill det gäller? Jag hör då. Här är en är död, bomben är död. Eller bomben är död. Är du där inne? Oj, jag hör. Här var du. Det var du. Det var inte jag som sköt. Eller ja, det var du som sköt. Han är där. I main. Okay. Vad heter. Så. Nice. Ja du, det vete fan. Jag satte många skott i mig. Nu då. Nu kör vi en. Jag var etta. Vi kan dock inte vinna den här. Nu kan vi bara gå för Tai. Ja, men vi vill gärna ha lite fler poäng i alla fall, så det inte blir så pinsamt. Ja, jag har 3 kills. Utklassade. Ja, det är alltid något det. Alltså, men, och så står det till smokes. Men, ja. Hur då? Fail. Ja, han är över mig. Okej. En i alla fall. Åh, oh, akta flash. Åh, oh, men gud. Jag fastnar i smoken. Snyggt. Så. Jag ser fastna i smoken. Nu. Bomben är här någonstans, tyckte jag såg ut som. Han är över mig. Åh, oh, men va? Oh. Han har aug. Oh, en liten augis. Ja, det är deras aug. Jag tror det är dumt att pika. Åh, åh, åh. Oh. Snyggt. Satt han i huvudet? Det gjorde jag tydligen. Så det är som att sikta i fötterna med någon. Oj, oj. Nu kan jag lägga en bra smoke nu eller? Vi får se. Ja. Let's go. Som ursäkt så har jag inte spelat CS på väldigt länge. Nej. Det är min ursäkt. Folk kan ju tro att folk blir helt chockade när vi säger att vi har spelat in 2 CS eller 2 Wingman matcher tidigare på din kanal, och då krossar vi dem. Mm, vi gjorde ju faktiskt det. Det kan inte folk tro på dock. Nej. Ja. Boom. De kastar här. Kom igen. Jag vet inte om du bara var för att distrahera eller? Det är ytterst oklart. Ingen här. Och så ser han mig! Uff. Hur? Alltså, så jävla... Så jävla illa. Ja. 9-4 för oss dessvärre. Ja. Vi ska ta ett försök till faktiskt. Vi ska köra en match till ändå. Så... Ja, det tycker jag. Det tycker jag också. Så att vi kommer alldeles strax tillbaka. Oh, jag fick behålla min rank. Nice. Jag rankade precis upp. Oj, vi mötte en AK också. Jaha. Ja, oh, det var han som var duktig. Himla rankingsystemet alltså. Ja, vi ses alldeles strax. Ska vi se här. Nu kör vi. Då så. Då är det dags. Då så. Vi befinner oss på Cobblestone, kullersten. Och vi ska köra. Jag ska inte... Ska vi ta droppet då? Det kan vi göra. Kör på. Ska vi se vart... Oj, bakom dig. Jag såg en precis bakom. Jag väntar med att hoppa ner. Yes. Han är ute. Han nice, är nice. Jag vet inte om det var... Ah, okej. Okay. Jag plantar och du... Oh, nej, vart tog pistolen vägen? Ja. Vart tog hans kompis vägen? Jag vet inte fan. Höna. Julhöna. Julhöna, just det. Där är han ju. Nice. Ja. Kan du inte spela så här förra rundan? alltså va? Jag ser inte hans pistol. Jag vill inte ta den. Nu då. Vad ska vi ta? Köpa en väst och... Jag provar en Mac. Vi kör en Macintosh. Jaha, main tänkte jag men. Kör Macintosh, en liten Apple.
Det är en här nära, tror jag. Ja. Om jag kunde sikta. Tack. Hur mycket var är det i det här magasinet då? 30. Jag har 6 HP. Vakta mig medan jag plantar. Yes. Snyggt. Jag har bara 6 HP så. Ja, det är lugnt. Känner bäst att jag springer runt. Åh, här är han, här är han. Men, uff. Snyggt. Jag behövde använda ett helt magasin för att träffa han. Det är bra det. Jag måste byta vapen. Det där kan jag inte hantera. Vilken var du använder då? Mac. Ja. Vad den, ja. Jag kände bara, jag testar. Men det är bra, det ska man göra. Oj, här var det något. Nej, åh. Tack. Det var ju båda var jag här nere. Ja, 7 sekunder. Nice. Ja, det är ju bra spelat alltså. Jag bara kastade in en flashbang och hoppade ner. Jag tror båda var flashade. Nice. 3-0. Testa dika igen. Kör på. Oj, ja. Nu kommer det inte gå bara för den. Men... men jag trodde inte båda var där. Jag är bort. Ja, det är så mycket flashbang, ja, så jag ser ingenting. Jag är helt vit. Ja, men en är död i alla fall. Jaha, snyggt. Det var en så stor där i alla fall. Kan jag få hjälpa till lite? Så. Ta och plantar du. Jag håller koll bakåt. Ja, skott vid mig. Okej. Jag vet inte vart ifrån. Här är han. Jag hittar han. Han har hittat han. Han kör AVP. Vänta, höll han droppen med AVP? Det kan jag inte. Jag vet inte, han sparar runt där med en AVP i alla fall. Smart. Så. Ska vi se. Stoder. Vad ska jag köra nu? Vi kör... jag kör vidare med MP5-an. Yes. Bara hörde hur det läpar. Prrr. Aj! Nu hittar han mig och dödar mig med en P90. Just det, nu kan ju de pusha upp här. Ja, han gör det också. Nej! Nej! Oh. Jag är inte van vid att de kan pusha upp där också. Mm. Vad dumt. Ah, ja. Nu är andra ju tagit tillbaka av pender. Ja. Penny tip. Det hade jag gjort i alla fall. Kör vi. Jag provar att se. Det kan vara så att de... Boom. Oj, jag är träffad. Om jag siktar... Nej, han tog mig. 36. Oj, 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 oj. Jag dör inte fan skapet. Kom igen. Snyggt. En kvar. 36 är den tagen. Men... Oh, det var ju skins du på din lilla AK. Ja, den fick jag förut. Ja. Vad snäll tyckte jag. Ska vi se. Där hörde han. Ja, det är du som har bomb i alla fall. Han har ju satt sin jävla hörn nu. Så sitter han där. Jag ser han inte. 60 tog jag på han. Ah, synd. Han kan inte ha mycket liv kvar. Nej, det tror jag inte. Ska vi se här, då kör vi... Det var så jävla mörkt, jag såg han inte. MP. MP. MVP. Nej, nu går en annan väg, känner jag. Nej! 68 på en i droppen. En till vänster också för dig. Yes. Nej, aj, vart där är han? Ah, nej, han såg liksom mig. Det gick ju så bra nu, men nu går det jättedåligt. Vad är hela friden? Sista rundan i alla fall. Nu kan vi... Såklart har jag hur mycket pengar som helst. P90 och så köper jag granater. Och jag har 2 500 kvar. Jag kastar ner Molotov här. Gör så. De står där och pikar allting. Ja. Akta, akta, akta. Ja, jag är sönderflashad. Ja, det är lugnt. Ta det lugnt. Oh. Lite mer passiv under den här, men nu kastar folk som grejer helt enkelt. Han är längst upp. I det där hönshuset. Okej. Okay. Håll av! Nej, jag är träffad! Jag är träffad någonstans. Jag vet inte var jag är träffad. Snyggt. Han står på andra sidan. Uff, du har precis laddat om. Nej! 69. Fan också.
Jäkla klen puffra alltså. 4-4. Ah. Det blir tight. Det är då bättre än förra. Ja, den slutar ju 9-4. Mm. Vad menar du? Nu kör vi. Vad ska vi ta? Jag tar en väst den här gången. Okej. Okay. Vad ska du hålla? Jag kan hålla upp här. Boom. De smäller trappan. En här vid mig. Två, båda här. Och så klonkar han mig. 84. Där är den träff. Oh, bra. Nice. Tur att du hade skadat bägge. Så jag... Ja. Nej, alltså jag siktar så illa, vet du. Nice. Jag har pengar kvar. Då köper jag en M1. Nice. Nu så. Nice, du. Nu så. Nu köper du. Nu ska de dö. Ser han vänster? En droppen nu. Där, en ja, där. Snyggt. Andra är i droppen. Han är okay. Träffad lite grann. Han backar. Oj, jag flashar mig själv. Nice. Han är kvar i droppen tror jag. Han backade. Yes. 38 kvar har jag HP. Står det om han kommer ut? Så jävla korkat att man kan klättra upp här tycker jag. Vart är vägen då? Han borde vara vid dig typ. Han är inte här. Han är inte här heller. Där uppe är du. Alltså det är typ bättre om vi bara gömmer oss nu egentligen. För då kommer han få slippa tid. Han kommer bli stressad. Han inte vet vart vi är. Så, jag gömmer mig här. Vi bara sitter i hörnen liksom. Jag gömmer mig här så länge. 20 sekunder. Ah, han ser mig. Ah, han fick. What? Dödar han också. Du fick bara två där, du. Yes, nice. Bra spelat. Så, man har M1-an. Ska du köpa AVP? Nej, det gjorde jag inte. Uff, tur det. Jag hade inte råd med ens. Ah. Ja, men... Det är ju så skönt med Overwatch som inte går in i va? Nej, åh, min smoke där alltså. Gud. Helt värdelös. Det är den här. Nej, fan! Han har 4 HP! Aj då. Du kan typ blåsa på han. Jag måste bara hitta han först i så. Han var där uppe vid långa gången. Åh! Oh. Det är, där är fel snubben. Åh, kom igen. Bra. Nu, 4 HP. Nej, jag hade 6 HP. Hade du satt första skottet så hade du vunnit det. Ja, det är väl bara vem som hittade. Ja. Oj, vad mycket pengar jag har. Ja, men det är nice. Vi har vunnit lite så vi fick lite pengar. Nu så. Nu kör vi. Kom igen. Alltså gud, mina smokes, vad gör jag? Ja, ser jag en vänster här. En aj, aj. Vänster. Lite rödad. Nice! Jag sköt typ 4 skott igen, men han dog inte först. Åh, nej, jag hann inte ta en swap. Så, jag känner att jag borde nog byta position på en annan väg, för att nu kommer de nog veta om vart jag står. Mm. Ja, det är bra att byta ofta faktiskt. Så. And let's go. Hela skuggor från fåglar också blir så himla förvirrad. Ja, jag fattar inte varför man har lagt till det. Det är jättestörigt tycker jag. Hmm. Ja, en ute. Yes. En är uppe. Okej, okay. Nice. Ah, okay. Ah. Snyggt, akta nej. Okej, den träffar inte tur. Så ja. Åh, kan få för bättre. Oh, jag antar den. Nice. Nu så. Matchpoäng. Let's do this. Let's do this. Let's go. It's a me. Fiskarna. Nej. It's a me, fiskis. Åh, hej, hej, hej du. Du är död. Aj! Han är inte träffad alls. Han står inne. Kom igen. Oh. Så.
Får han den också? Varför smoke han och... Okej. Okay. Jag fattade inte riktigt. Snyggt! Oh yeah! Oh yeah! Ja, nice. Vi fick ju faktiskt en vinst ändå. En vinst i alla fall. Riktigt, riktigt bra. Vi får ta och tacka för det här avsnittet och får tacka Carven för att du har varit med. Nice, nice. Och du fick ett skin till G3. Woo! Woo! Yes, äntligen. Så får vi också tacka. Jag levlade i rank också, tror jag. Gjorde du? Ja, du det. Guldnova 2. Nice, grattis, grattis. Tack. Får vi säga tack för idag och som sagt, vill ni se mer får ni jättegärna höra av er i kommentarerna. Och så kan du också passa på att lämna en liten tumme upp på den här videon om ni uppskattar CS. Och så får ni också passa på att kika in Carvens kanal också. Kika in videon där. Han har ju också spelat CS. Jag ska... Får ni göra och slänga in en prenumeration där också. Så får vi helt enkelt höras i nästa avsnitt. Det får vi göra. Adjö, adjö. Vi ska spöa. Hej, hej! Hej, hej!